Lektion 1. Kartlägga vägresan. Hej Anna, jag ville köra något av dig. Jag funderar på att ta en liten roadtrip i helgen och jag skulle kunna använda din input. En roadtrip, va? Det låter kul. Vart tänkte du åka? Tja, jag hoppades kunna utforska några närliggande städer, men jag ville se till att jag kartlägger den bästa rutan för att undvika större trafik eller förseningar. Det är en smart idé. Har du funderat på att använda en GPS-navigeringsapp för att planera din rutt? En GPS-app, det är ett bra förslag. Har du några rekommendationer på pålitliga sådana som kan hjälpa mig att undvika trafikstockningar? Absolut. Google Maps och Waze är båda utmärkta alternativ. De kan tillhandahålla trafikuppdateringar i realtid och omdirigera dig efter behov. Och vad jag har hört bra saker om den. Ger den dig verkligen varningar om trafikförhållandena framför dig? Ja, Waze är verkligen imponerande när det kommer till crowdsourced trafikdata. Det kan varna dig för olyckor, byggarbeten och andra förseningar. Fantastiskt, det är precis vad jag behöver. Och Google Maps är en klassisk go-to för navigering, eller hur? Definitivt. Google Maps har kommit långt och har många användbara funktioner för vägresor, som att uppskatta restider. Fantastiskt, det är superhjälpsamt. Och när jag håller på att börja undersöka att boka något boende i förväg. Det är en bra idé, särskilt om du planerar att stanna till i populära turiststäder. Du kan använda webbplatser för resebokning för att hitta hotell, motell eller till och med Airbnb-uthyrning. Och det är ett bra alternativ. Kan vara billigare än ett traditionellt hotell och en unik upplevelse. Exakt. Airbnb kan ge dig en mer lokal, autentisk känsla till din resa. Och du kan läsa recensioner för att hitta de bästa alternativen. Underbart, allt detta är verkligen användbara råd. Jag känner att jag är på rätt väg att planera en fantastisk roadtrip nu. Fantastisk! Med en pålitlig navigeringsapp och några förbokade boenden är du redo för en stressfri och njutbar resa. Absolut. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att ge dessa fantastiska tips, Anna. Detta kommer att göra min roadtrip-planering så mycket enklare. Jag hjälper gärna till, John. Roadtrips kan vara så roligt när du har rätt verktyg och resurser. Jag är säker på att du kommer att ha en underbar tid att utforska. Jag ser verkligen fram emot det. Tack än en gång för alla dina råd. Jag kommer säkerligen att använda dem på bästa sätt. Lektion 2. Utforska smärtans gåta. Hej Anna, jag läste om det här fascinerande begreppet fantomsmärta och jag ville få dina tankar om det. Fantomsmärta i lemmar. Det är ett så spännande och komplext fenomen. Vad jag förstår är det när människor upplever smärta eller förnimmelser i en lem som har amputerats. Exakt. Jag blev verkligen förvånad över att lära mig det. Jag menar, hur kan du känna smärta i en kroppsdel som inte längre finns där? Det är ganska förbryllande, eller hur? Det medicinska samfundet försöker fortfarande att fullt ut förstå orsakerna och mekanismerna bakom fantomsmärta. Tydligen har det något att göra med att hjärnan fortsätter att ta emot signaler från nerverna i den amputerade extremiteten trots att den inte längre är fysiskt närvarande. Rätt, hjärnan försöker fortfarande att bearbeta dessa neurala input.
men utan den faktiska lemmen där kan det leda till uppfattningen av smärta eller andra förnimmelser. Fascinerande, så på sätt och vis lurar hjärnan sig själv att tro att lemmen fortfarande finns där och att den upplever smärta eller obehag. Exakt. Det är som att hjärnan inte helt kan släppa taget om lemmen, även efter att den har tagits bort. Nerverna och nervbanorna är fortfarande intakta, men den fysiska kroppsdelen är borta. Vore det verkligen ganska anmärkningsvärt. Jag kan inte ens föreställa mig hur utmanande och frustrerande det måste vara för amputerade att hantera. Absolut. Fantomsmärta kan vara oerhört försvagande och svår att hantera. Forskare undersöker fortfarande olika behandlingar och terapier för att lindra det. Jag förstår. Så vilken typ av behandlingar eller interventioner tittar de på? Vissa tillvägagångssätt inkluderar saker som spegelterapi, där patienten visualiserar sin saknade lem röra sig, eller till och med använda virtuell verklighet för att skapa den illusionen. Intressant. Jag antar att tanken är att försöka återställa hjärnans uppfattning och integration av den saknade extremiteten. Exakt. Målet är att på något sätt avbryta eller åsidosätta de neurala banorna som fortfarande skickar dessa smärtsignaler till hjärnan, trots att lemmen är borta. Fascinerande. Jag hade ingen aning om att hjärnan kunde vara så envist fäst vid en fysisk del av kroppen som inte längre finns där. Det är verkligen ganska anmärkningsvärt. Kopplingen mellan hjärna och kropp är så komplex och komplicerad. Fantomsmärta i lemmar belyser bara hur djupt rotade dessa neurala mönster kan bli. Absolut. Det här har varit ett riktigt upplysande samtal. Jag känner att jag har en mycket bättre förståelse för detta spännande medicinska fenomen nu. Jag är glad att jag kunde ge några användbara insikter, John. Fantomsmärta i extremiteterna är ett verkligt fascinerande studieområde, och det talar verkligen om den mänskliga hjärnans otroliga förmåga och komplexitet. Definitivt. Jag uppskattar att du tar dig tid att leda mig igenom detta. Det har gett mig en nyvunnen uppskattning för de utmaningar som amputerade möter när de hanterar detta tillstånd. Naturligtvis är jag alltid glad att diskutera den här typen av fascinerande medicinska och vetenskapliga ämnen. Den mänskliga kroppen och sinnet är oändligt spännande. Kunde inte hålla med mer. Ja, det här har verkligen varit ett tankeväckande samtal. Jag känner att jag har lärt mig mycket om en fråga som jag visste väldigt lite om tidigare. Utmärkt, det var mitt mål. Att diskutera dessa typer av unika medicinska fenomen är ett bra sätt att utöka vår förståelse av den mänskliga upplevelsen. Jag är glad att jag kunde ge några värdefulla insikter. Absolut. Det har varit ett nöje att prata med dig om detta, Anna. Jag ser fram emot fler upplysande samtal som detta i framtiden. Lektion 3. Hitta den perfekta semesterbostaden. Hej Anna, jag planerar en weekendresa och jag hoppades att du kunde hjälpa mig att hitta ett bra ställe att bo på. Absolut, jag hjälper gärna till. Vilken typ av boende letar du efter exakt? Jag hoppades på att hitta en mysig liten semesterbostad, kanske en Airbnb eller något liknande. Några rekommendationer i området? Låt mig tänka. Det finns en hel del bra alternativ här. Har du en specifik plats i åtanke eller är du öppen för förslag?
Jag är flexibel på platsen så länge den är relativt nära och har enkel tillgång till några av de största attraktionerna. Okej, förstår. I så fall skulle jag rekommendera att ta en titt på några av Airbns listor i stadens centrum. Det finns många charmiga lägenheter och stugor tillgängliga. Airbnb, det är en bra idé. Jag har hört mycket positivt om semesterbostäderna på den plattformen. Definitivt. Airbnb erbjuder ett riktigt brett utbud av unika och prisvärda boenden. Du kan ofta hitta några gömda pärlor. Fantastiskt, det är precis vad jag letar efter, något lite mer unnigt och utanför allfartsvägarna. Underbar. Du bör kunna hitta massor av mysiga, välutrustade Airbnbs på din önskade plats. Se bara till att läsa recensionerna noggrant. Bra poäng. Recensioner är så viktiga när du bokar ett semesterboende. Vill inte ha några obehagliga överraskningar. Exakt. Recensionerna kan verkligen ge dig en bra känsla av fastigheten, värdens lyhördhet och övergripande gästtillfredsställelse. Definitivt. Jag kommer att se till att gå igenom recensionerna noggrant innan jag gör en bokning. Något annat jag bör tänka på? Några andra tips. Försök boka din hyra några veckor i förväg om möjligt, för att få det bästa urvalet och priserna. Och leta efter platser med bra bekvämligheter som passar dina behov. Förstår, det är väldigt vettigt. Att boka tidigt och hitta rätt bekvämligheter kommer att vara nyckeln. Något mer jag borde veta. Du kanske också vill överväga utskickningstiderna för att se till att de stämmer överens med dina resplaner. Och se om hyran har några strikta regler eller policyer. Utmärkt råd. Att uppmärksamma dessa logistiska detaljer kommer att bidra till att säkerställa en smidig och problemfri vistelse. Absolut. Med lite forskning och planering är jag övertygad om att du kommer att kunna hitta den perfekta Airbnb för din helgresa. Underbart, detta har varit till stor hjälp. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att ge alla dessa fantastiska tips. Jag känner mig mycket mer beredd att börja söka. Jag är glad att jag kunde vara till hjälp, John. Att boka semesterbostäder kan vara lite knepigt, men att följa dessa riktlinjer bör hjälpa dig att hitta ett bra ställe att bo på. Fantastiskt, och jag kommer säkerligen att använda alla dessa råd. Tack igen, Anna. Jag berättar hur bokningen går. Låter bra. Jag ser fram emot att höra om ditt hyresfynd. Njut av att planera resten av din helgresa. Kommer att göra det, tack så mycket. Det här samtalet har varit till stor hjälp. Vi hörs senare. Lektion 4. Sträva efter positiv effekt. Hej Anna, jag ville välja din hjärna om något. Jag har funderat mycket på senaste tiden på hur jag kan göra en mer positiv inverkan på världen. Ja, det är ett ädelt mål, John. Vilken typ av positiv inverkan hoppas du få? Vilka områden brinner du mest för? Ja, jag har gjort en hel del självrannsakan och jag känner att jag vill att mitt arbete och mitt liv ska bidra med något meningsfullt, det vet du. Jag vill inte bara jaga pengar eller status. Det är verkligen beundransvärt. Det är underbart att du försöker hitta ett djupare syfte och mening med ditt liv och arbete. Vilka typer av orsaker eller problem är du mest attraherad av? Det är en bra fråga.
Jag brinner verkligen för miljömässig hållbarhet och att skydda vårplanet för framtida generationer. Jag skulle gärna hitta ett sätt att engagera mig i det utrymmet. Underbart! Miljön är en så kritisk fråga som behöver fler engagerade förespråkare. Har du några specifika idéer eller färdigheter som du kan bidra med? Jag har en bakgrund inom affärer och marknadsföring, så jag tänkte att jag kanske kunde bidra till att öka medvetenheten om miljövänliga initiativ eller främja hållbarhetslösningar. Det är en fantastisk vinkel. Din affärs- och marknadsföringsexpertis kan vara ovärderlig för att driva positiv förändring. Har du funderat på att titta på ideella organisationer eller sociala företag inom det området? Det är ett bra förslag. Jag har undersökt några lokala miljöorganisationer och det verkar finnas många möjligheter att engagera sig. Även som volontär kunde jag göra en verklig skillnad. Absolut. Och det fina är att du inte nödvändigtvis behöver engagera dig i en heltidsroll. Till och med att bidra med din kompetens och tid på deltid eller i rådgivande kapacitet kan ha en meningsfull inverkan. Du gör en riktigt bra poäng. Jag behöver inte helt se över mitt liv eller karriär för att skapa positiv förändring. Jag kan börja smått och successivt bygga upp mitt engagemang. Exakt. Och vem vet, ditt första volontärarbete eller rådgivande roll kan till och med leda till nya professionella möjligheter som är i linje med dina värderingar och mål. Det är ett riktigt spännande perspektiv. Jag börjar känna mig mer motiverad och inspirerad att ta det första steget och engagera mig. Det här samtalet har varit så hjälpsamt, Anna. Jag är så glad att höra det, John. Det är underbart att du känner dig inspirerad att kanalisera dina kunskaper och passioner till något effektfullt. Jag tvivlar inte på att du kommer att kunna göra en verklig skillnad. Tack, Anna. Jag uppskattar verkligen att du tar dig tid att diskutera detta med mig. Du har gett mig många bra idéer och praktiska råd för att komma igång. Självklart är jag alltid glad över att brainstorma och stötta positiva mål som detta. Vänligen håll mig uppdaterad om dina framsteg. Jag är spänd på att se vilken effekt du kommer att kunna skapa. Absolut, det ska jag. Det här har varit ett riktigt meningsfullt samtal för mig. Jag känner mig energisk och redo att börja vidta åtgärder för att göra skillnad. Det är fantastiskt, John. Jag är övertygad om att du kommer att göra fantastiska saker. Kom bara ihåg att fokusera på den positiva effekten, så faller allt annat på plats. Du har rätt, det är det ultimata målet att göra en verklig påtaglig skillnad oavsett hur stor eller liten. Jag är exalterad över att komma igång. Tack igen, Anna. När som helst, John. Jag hejar på dig och jag vet att du kommer att göra fantastiska saker. Jag önskar dig all lycka i det här nya kapitlet om att sträva efter positiv inverkan. Jag uppskattar det, Anna. Det här har varit ett riktigt upplyftande samtal. Jag är tacksam över att ha ditt stöd när jag ger mig ut på denna nya resa. Lektion 5. Campuspolitiska debatter. Hej Anna, jag ville få dina tankar om den här campusdebatten som har pågått om universitetspolitik. Campuspolicyer. Vad är det egentligen som diskuteras? Vad jag förstår finns det vissa sociala grupper på campus som driver på för att universitetet ska revidera några av sina officiella policyer. Jag förstår. Och vad hoppas dessa grupper på att förändra med den nuvarande politiken?
Tydligen vill de att universitetet ska anta en mer progressiv och inkluderande politik för att få fortsatt finansiering och stöd. Intressant. Så universitetets policy utmanas för att inte överensstämma med studentkårens värderingar? Exakt det. Grupperna anser att den nuvarande policyn är föråldrad och inte tillräckligt tillgodoser behoven hos marginaliserade samhällen på campus. Jag kan förstå önskan om politiska förändringar för att främja större rättvisa och inkludering. Det är en viktig fråga. Absolut. Men universitetet verkar ovilligt att göra genomgripande förändringar eftersom de måste balansera olika intressenters intressen. Det är förståeligt. Att revidera institutionell politik kan vara en komplex och känslig process, föreställer jag mig. Rätt. Grupperna sätter stor press på förvaltningen att agera, men universitetet vill följa officiella protokoll. Jag förstår. Så det har blivit lite av en strid mellan studentaktivisterna och universitetsledningen. Ja, och det har verkligen splittrat campussamhället. Vissa stöder kraven på politisk reform medan andra anser att universitetet måste upprätthålla stabilitet. Det är en tuff situation. Att balansera framsteg och praktiska egenskaper är aldrig lätt, särskilt inte i en akademisk miljö. Exakt. Det ska bli intressant att se hur det hela utspelar sig och om universitetet är villigt att göra de förändringar som grupperna kräver. Jag håller med. Det är definitivt en komplex fråga med giltiga perspektiv på båda sidor. Jag är nyfiken på att se hur universitetet navigerar i detta. Samma här. Dessa campuspolitiska debatter kan verkligen kasta ljus över samhällets utvecklande värderingar och prioriteringar. Absolut. Det kommer att vara viktigt för universitetet att hitta ett sätt att ta itu med problemen samtidigt som det upprätthåller dess kärnuppdrag och principer. Definitivt. Det är en känslig balans, men en som är avgörande för att bli rätt för hela campus välbefinnande. Bra sagt. Det är den typen av diskussioner som verkligen kan forma den framtida riktningen för ett universitet. Absolut. Jag är glad att vi fick dyka in i det här ämnet. Det är ett bra exempel på de dynamiska problem som campus står inför idag. Överens om. Att diskutera den här typen av debatter är så värdefullt för att förstå komplexiteten. Det har varit ett tankeväckande samtal. Definitivt. Jag uppskattar att du delar med dig av ditt perspektiv, Anna. Det är den här typen av diskussioner som verkligen kan öppna våra ögon. Lektion 6. Utforska hobbyernas eklektiska värld. Hej Anna, jag var nyfiken på att höra om några av dina mer unika eller ovanliga hobbyer. Har du några särskilt sällsynta eller nickade intressen? Det är en intressant fråga, John. Jag skulle säga att en av mina mer unika hobbyer är fågelskådning. Det är ett relativt ovanligt tidsfördriv, men jag tycker att det är otroligt givande. Fågelskådning, va? Det är inte något man hör om varje dag. Vad gillar du mest med det? Jag älskar möjligheten att i lugn och ro observera naturen och upptäcka nya fågelarter. Det är nästan som en skattjakt att försöka upptäcka sällsynta eller svårfångade befjädrade vänner. Det låter ganska fascinerande. Jag kan se tilltalandet av denna känsla av upptäckt och uppskattning för den naturliga världen. Exakt.
Och det bästa är att du inte ens behöver resa till exotiska platser. Det finns så mycket fågelmångfald även i vår egen bakgård, om du vet var du ska leta. Jag kan tänka mig. Men några andra fritidsintressen du skulle tycka är lite utöver det vanliga. Låt mig tänka. Jag vet. Jag är verkligen intresserad av tävlingsstickning. Det är en nischsport, men samhället är fantastiskt stödjande och kreativa. Tävlingsstickning. Nu är det något jag aldrig hört talas om förut. Hur exakt fungerar det? Det finns alla möjliga sticktävlingar och utmaningar, där deltagarna måste slutföra intrikata projekt under snäva tidsbegränsningar. Det är förvånansvärt intensivt. Vove, det låter både imponerande och lite roligt. Jag kan bara föreställa mig ett rum fullt med människor som rasande sticker iväg. Haha, ja, det är verkligen en syn att se. Men nivån på skicklighet och hantverk som visas är verkligen otrolig. Det är en unik hobby, helt klart. Jag kan tänka mig. Har du några andra udda intressen som kan överraska folk? Låt mig tänka. Jag vet. Jag är också väldigt intresserad av amatörastronomi. Jag älskar stjärnskådning och har till och med ett litet teleskop uppsatt på min bakgård. Astronomi, va? Det är en fascinerande hobby. Vad gillar du mest med detta? Jag älskar känslan av förundran och utforskande som kommer med att studera kosmos. Det är bara något så ödmjukt och respektingivande med att observera natthimlen. Jag kan se det. Stargazing måste ge ett riktigt unikt perspektiv på vår plats i universum. Exakt. Det är ett bra sätt att få en djupare uppskattning av kosmos omfattning och komplexitet. Dessutom är det bara en underbart lugnande och meditativ aktivitet. Det är en bra poäng. Att ta ett steg tillbaka och få kontakt med naturen på det sättet måste vara otroligt jordande. Definitivt. Det är en fin motvikt till vardagens liv och rörelse. Bara en chans att sakta ner, titta upp och förundras över universums underverk. Jag kan tänka mig. Du har verkligen väckt min nyfikenhet på dina unika hobbyer. Kanske kan du introducera mig till tävlingsstickningens värld någon gång. Haha, absolut. Jag skulle mer än gärna göra det. Och jag kan till och med lära dig några stjärnskådningstips om du är intresserad av att utforska den hobbyn också. Det låter fantastiskt. Jag är alltid sugen på att vidga mina vyer och prova nya saker. Tack för att du delar med dig av dessa fascinerande insikter om dina eklektiska intressen, Anna. Lektion 7. Fallgroparna med ständig kritik. Hej Anna, kan jag få ditt perspektiv på något? Jag har märkt en oroande trend på sistone. Absolut, John. Vad har du tänkt på? Det verkar bara som att så många människor nu för tiden ständigt kritiserar andra runt omkring dem. Påpeka brister, hitta fel, vet du. Det är en intressant observation. Jag kan se hur en sådan miljö kan bli riktigt giftig. Exakt det. Och jag känner att det ofta beror på osäkerhet eller bara en generell negativitet. Vad tror du driver den typen av beteende? Det är en bra fråga. Jag tror ibland att människor kritiserar andra som ett sätt att få sig själva att må bättre eller mer överlägsna.
Aha, jag förstår. Så det är nästan en försvarsmekanism på ett sätt. Att försöka bygga upp sig själva genom att riva ner andra. Exakt. Och det är särskilt problematiskt när det blir ett mönster, där folk inte verkar uppskatta något positivt. Jag håller med. Det är som att de alltid letar efter vad som är fel istället för vad som är rätt. Det måste vara utmattande. Det är det verkligen. Och det upprätthåller ofta bara en cirkel av negativitet. Känner du att du själv har upplevt den typen av miljö? Till viss del, ja. Jag har haft kollegor eller till och med familjemedlemmar som ständigt tjatat och kritiserat. Det kan inte vara lätt att hantera. Hur lyckas man hålla sig positiv inför den typen av kritik? Jag försöker komma ihåg att deras ord ofta säger mer om dem än om mig. Jag tar det inte personligt. Det är en väldigt mogen syn. Att behålla det perspektivet är nyckeln till att inte dras ner. Definitivt. Och jag gör också en medveten ansträngning för att fokusera på det positiva för att motverka all negativitet. Det är en bra strategi. Att lyfta fram de goda egenskaperna och prestationerna hos omgivningen istället. Exakt det. Jag tycker att det inte bara hjälper mig att hålla mig jordbädd utan det kan också potentiellt inspirera till en förändring i det kritiska tänkesättet. Det är en utmärkt poäng. Att svara med positivitet kan ibland vara det bästa sättet att bryta den giftiga cykeln. Absolut. Jag tror att om fler människor provade det tillvägagångssättet skulle världen vara en mycket mer upplyftande plats. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det här har varit ett riktigt tänkvärt samtal. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Naturligtvis, Anna. Jag uppskattar att du tar dig tid att utforska det här problemet med mig. Det är viktigt att diskutera. Lektion 8. Träningsrutiner och vänliga utmaningar. Hej Anna, jag hörde att du har varit riktigt sugen på träning på sistone. Vilken typ av träning har du gjort? Jag har blandat ihop det en del. Jag har testat allt från yoga och pilates till högintensiv intervallträning. Det har varit väldigt roligt att utforska olika sätt att hålla sig aktiv. Det är fantastiskt. Jag har själv velat komma tillbaka till en konsekvent träningsrutin. Har du några favoritpass eller klasser som du kan rekommendera? Låt mig tänka. Jag har verkligen njutit av yogans flexibilitet och mindfulness, men kaloriförbränningen av HIIT-pass har också varit fantastisk. Och pilates är bara en sådan underbar helkroppsstärkande rutin. Det är en stor variation. Jag är imponerad av hur väl avrundad din träning är. Jag kanske måste prova några av dem själv. Det borde du definitivt. Och du vet, det kunde vara kul om vi gjorde några av de där träningarna tillsammans. En liten vänlig träningstävling kan vara motiverande. Och jag gillar den idén. Lite sund rivalitet kan vara precis den push jag behöver för att hålla mig konsekvent med mina träningspass. Vad hade du i åtanke? Vi kanske kan testa en HIIT-utmaning. Se vem som kan genomföra flest burpees eller knäböj under en viss tid. Eller så kan vi göra en stegutmaning och spåra våra dagliga steg. Jag älskar det. En HIIT-utmaning klingar rätt i min gränd. Och en stegutmaning skulle vara ett bra sätt att komma in i mer daglig aktivitet.
Exakt. Vi skulle till och med kunna göra det lite mer intressant genom att satsa lite vänligt på resultaten. Inget för tokigt förstås, men kanske förloraren måste köpa vinnarkaffe eller något. Och nu pratar du. En liten insats kan definitivt lägga till ett extra lager av nöje och motivation. Jag är med. När vill du börja denna träningsutmaning? Vad sägs om denna helg? Vi kan ta ställning till detaljerna och sedan börja arbeta med träning. Det här kommer att bli så roligt, John. Vänlig konkurrens är det bästa sättet att hålla sig motiverad. Jag kunde inte hålla mig mer. Jag känner mig redan uppblåst och redo att ge allt. Det här kommer att bli jättebra. Tack för den fantastiska idén, Anna. Mitt nöje. Jag ser verkligen fram emot det. Lite sund rivalitet mellan vänner är det perfekta receptet för framgång i träningen. Absolut. Okej, låt oss göra det här. Jag kan inte vänta på att se vem som kommer ut i toppen i vår lilla träningsuppgörelse. Må den bästa fitnessentusiasten vinna. Jag har en bra känsla för det här, John. Det här kommer att bli ett fantastiskt sätt för oss att stödja varandras hälsoresor. Kunde inte ha sagt det bättre själv. Jag är exalterad över att driva varandra till nya höjder. Det här kommer att bli jättebra. Jag håller helt med. Okej, låt oss börja planera detaljerna och få igång den här utmaningen. Jag kan inte vänta. Inte jag heller. Det här kommer att bli väldigt roligt. Okej, låt oss göra det. Lektion 9. Fyndjakt i Thrift Store. God morgon, Anna. Jag hoppades att du kunde ge mig några tips om hur man gör bra erbjudanden i secondhandbutiker. Jag har velat handla mer secondhand. Att shoppa i sparsamhetsbutik är en av mina favorithobbyer. Det finns definitivt några insiderknep för att hitta de bästa fynden. Var brukar du handla begagnat? Sean, jag har tänkt kolla in den där stora Godvi-butiken i centrum, men jag är inte säker på vad jag kan förvänta mig. Tillåter de någon form av förhandling om priserna? Bra fråga. De flesta sparsamhetsbutiker tillåter lite rörelsefrihet när det kommer till prissättningen. Det skadar aldrig att artigt fråga om de kan erbjuda rabatt, särskilt på föremål med större eller högre biljettpriser. Jag förstår, det är bra att veta. Jag skulle inte vilja vara för påträngande, men en vänskaplig förhandling kan inte skada. Vilka andra tips har du för att få de bästa erbjudandena? Låt oss se. En viktig sak är att handla ofta och ha tålamod. Varulagret i secondhandbutiker förändras ständigt, så du måste vara villig att gräva igenom för att hitta de gömda pärlorna. Skatteaktsaspekten är en del av det roliga, eller hur? Jag kan se hur det skulle göra varje besök till en spännande upplevelse. Definitivt. Och ett annat proffstips är att fokusera på lågsäsong eller mindre populära föremål. Saker som vinterjackor på sommaren eller formella klänningar utanför balsäsongen blir ofta kraftigt märkta. Det är smart. Att rikta in sig på de förbisedda föremålen är ett bra sätt att göra några riktiga fynd. Jag måste hålla utkik efter den typen av affärer. Exakt. Och var inte rädd för att fråga personalen om de har några kommande reor eller rabatter. Många sparsamhetsbutiker kommer att göra halva dagar eller veckoerbjudanden. Bra samtal, jag kommer säkert att fråga om eventuella kampanjer de har på gång. Något annat jag bör tänka på? Låt mig tänka.
Och, ett tips till, kontrollera varans kvalitet noga innan du köper. Se till att det inte finns några större brister eller skador, även om priset är otroligt lågt.